Ja, jag blev lite fundersam. Ska man verkligen prata om lavar och mossa? Finns det så mycket att säga om dem? Men då bjöd vi in dig, Didrik van Honacker. Och du är ju en sån som hittar... Jag vet inte, i allting hittar du spännande historier, verkar det som. Eller hur? Ja, men visst finns det det. Det finns massa häftiga mossor, massa häftiga lavar. Ska vi säga att du är jourhavande biolog? Ja, på Naturhistoriska riksmuseet jobbar jag. I Stockholm. Ja. Du, jag tror det är helt fel. Det här är för mig mossa som man har i adventsstaken. Och det var helt fel till att börja med. Ja, det är luring. Ja. För att det här säljs ju i affärerna. Mm. Då står det till och med mossa på påsen. Mm. Men det här är ju fönsterlav. Mm. Så att i den här ljusstaken här så har jag gjort en ljusstake med lite olika lavar. Mm, och där är här har vi fönsterlav, de här lite bulliga, ser ut som nästan som träd. Mm. Här kommer en släkting som heter pigglav. Sitter lite mer ut så här. Den där som är lite taggig. Den är lite mer taggig. Mm. Och sen här har vi två andra. Grå och gulvit renlav som ser nästan likadana ut men som skiljer sig lite grann i färgen. Och vad är då skillnaden mellan mossa och lav? Ja, lavar som de här är organismer som består både av svampar och alger. Mm. Algerna kan ju fotosyntetisera, alltså med solljusets hjälp producera sockerarter. Medan svampen bygger upp själva strukturen för laven. Så att i en sån här lav så hittar man både svampar och i det här fallet små små grönalger. Har vi nytta av det att de kan bygga upp sockerarter? För laven har ju nytta av det. Och för fotosyntesen om man i förlängningen vill se det på det så kan man ju tänka att renar äter ju mycket renlavar. De här arterna brukar man ju kalla för renlavar just. Och vi är säkert ibland renar. Okej, precis. Det fordrar att man äter dem. Men det här är jättevackert att ha en... Det här har du varit ute och plockat. Ja, visst. Ja. Ja. Och det här, det här är ju det som är vitmossa. Ja. Det här kallas ju ibland för vitmossa när det ligger i påsen. Om det inte är någon som har varit och färgat det med grön färg. Det är helt otroligt att det är färg. Jag trodde det var sådär. Då kallar de det ibland för grönmossa. Det här är ju fortfarande samma fönsterlag, fast den är naturell eller grönfärgad. Men det här är riktiga vitmossor. Ja. Det är de som bygger upp myrmarkerna. Om du är ute och plockar hjortron så går du på en myr och då är det massor med vitmossa i och botten. Och olika sorter. Ja, precis. Går du på en myr så har du bra chans att på tuvorna så växer det rostvitmossa. Mera på det platta kan man hitta den här lite röda, kraftiga praktvitmossan. Mm. Kommer du in i skogen så kan du hitta den här gröna granvitmossan som knäpps med ett litet knäpp. Nästan. Vi tar den så här. Så de är liksom en liten styv. Får man lyssna noga. Så hör man att det knäpper till liksom när den bryts av skälken. Det är en av de allra vanligaste bitmossan. Men nu har vi utlovat tittarna att du ska prata om lavarnas hemliga liv. Har de ett hemligt liv? Det kan man väl säga så tillvida att det är ju en väldigt komplex organism. Mm. I och med att den innehåller både svampar som är ju ganska nära släkt med djur. Mm. Och alger som är närmare släkt med mossor och vanliga växter. Här har vi en liten harsfin. Får jag stoppa här? Svampar är ganska nära besläktade med djur. Ja, alltså en av djurens närmsta släktingar är faktiskt svamparna. Så om man bygger ett släktträd så har vi djuren här, som vi hör till djuren då. Går vi lite längre till någon längre förfader så hittar vi en förfader som också var förfader till svamparna. Mm-hmm. Går vi ännu längre tillbaka sen, då kommer vi hitta en förfader som även var förfader till växterna. Så vi avlägset sett är vi släkt med växterna också. Och bland växterna så finns det blommor och träd. Och lite mer avlägset släkt från blommorna har vi mossor. Och ännu lite mer avlägset släkt har vi alger, som till exempel grönalger. Mm. Och i en lav så består den alltså både av en svamp och av grönalger som lever tillsammans i samma organism. Liksom. Och det gör ju att deras liv blir lite extra speciellt. Ja. Inte minst hur de ska fortplanta sig. För att då har man ju två organismer i samma. Liksom. Det enkla sättet att sprida sig då, det är att man bara bryter av en liten bit. Om man har torra renlavar eller torra fönsterlavar då, och trampar på dem så smulas det ju sönder. Och varje sån liten bit som innehåller både svampen
och algen kan då växa upp till en ny lav. Även om de är torra. Ja visst, då får vi bli blöta igen då för att det ska börja växa. Och en del lavar har till och med gjort sina specialorgan. Vi hör ju till den generation som kanske har sett Gremlins-filmen. Och då har de någon sån här monster, så kommer det vatten på dem, så blir det som blobbar på ryggen. Kommer du ihåg det? Och så poppar de blobbarna iväg och växer upp till en ny Gremlins. Och så är det en del lavar som har gjort också. De har liksom knottror på lavarna. Och om de knottrorna bryts loss då, då kan de växa upp till en ny lav. Men, som man ser här till exempel då. Här har vi en lav som är helt röd högst upp. Som en blomma. Det är en släkting med de här. Här är en pöslav, men här är en släkt med de här renlavarna också. Mm. Och här är det svampen som producerar sporer själv. Och sexuellt då. Han har parat sig två svampar med varandra. Och sen så producerar de sporer som kan gro till nya svampar. Är sporerna ungarna då? Sporerna är ett typiskt spridningsorgan. Typ som frön för växter, fast inte riktigt samma sak. Och, men då, när den växer upp till en svamp då måste den hitta en ny algkompis eller algslav, hur man ska säga, algboskap som den kan använda sig av för att bygga en ny lav. Så det är lite komplicerat då. Lite parasitaktigt får man säga. Ja, det är väl lite så här, hur ska man se på det här förhållandet? Är vi parasiter på kor? Eller gynnas korna av att vi har massa kor och föder upp dem? Så det är väl lite på gränsen. Det finns böcker skrivna här om mossar och lavar. Om man börjar med lavar, hur många sorter finns det? Ja, men i Sverige så finns det kanske någonstans runt 2000 olika lavar. Men det är ganska enkelt att lära sig 20 olika lavar. För som ser rätt olika ut. Att lära sig känna igen de här fönsterlavarna, bulliga på marken. Som alla tror är julmossa. Ja, men om man väl lärt sig att det här är ingen mossa utan det här är lavar, så är det en lav som är lätt att känna igen att det här är just fönsterlav. Så och den här då, som ju kallas för vitmossa men är alldeles grön, och det beror på att den blir vit samma. Ja, precis. Den är ju grön sådär, eller röd till och med. Men när man torkar vitmossa, då blir den alldeles fluffig och blir lite vitare. Just det. Och här använder man, innan bomull slog igenom, så använde man det här som ett förbandsmaterial. Gjorde kompresser och sånt då. För att det suger upp. Det finns hästen i Ronja Rövardotter. Ja. Den ska de ju lägga förband på. Ja. Och då ska de lägga på vitmossa. Men den stackars hästen drabbas ju då av det här marknadsföringsfenomenet. Att folk har lärt sig att det här kallas för vitmossa. Så där knölar de fönsterlav i såret på hästen. Det är inte lika skönt. Även om båda de här har lite så här bakteriehämmande egenskaper. Du, när du var liten, var du lika fascinerad av såna här saker då? För det brukar ju börja när man är barn, såna här. Ja, men det var jag nog faktiskt. Låg där på marken och kollade på myror och lavar. Ja, myror tog längre tid. Alltså, de är svåra. Så det tog lite mer tid innan jag kom in på det. Men lavar och mossor har jag nog alltid varit lite fascinerad av. De är ändå, det är häftiga djur. Häftiga organismer. Organismer får man säga. Ja, jättespännande. Nu har jag bättre komma nästa gång och prata om mördarsniglar och vad heter de där andra som var så speciella? Pantersniglar. Men det kanske är mer läge att ta till sommaren kanske, till sommaren, när det ändå går att hitta. Ja, vi hittar säkert andra roliga grejer att prata om. Men det var, jag ska inte avslöja det, men det var en spännande historia att berätta. Som handlar om pantersniglarnas sexliv. Ja, det är grymma grejer. Det är grymma grejer. Du, tack för att du kom och god advent, säger man kanske. Ja, tack själv. Nu vet ni vad det är som är det här gråa. Det är absolut ingen mossa. Utan fönsterlav. Fönsterlav, helt enkelt.